tvinga mig sjunga Kumbaya en gång till, då kommer jag kräkas. Ett bra ställe att vara på. Ja, ska du ta ha något här då? Ska du ha en öl? Ja, tack. Jag får lite, eller? Vill du ha en öl? Ja, tack. Vad tyckte du? Kul. Så äckligt. Jo, men det var det väl. Inte så jättebra. Här, har du nöjt. Hur är det? Fan, vad äckligt. Kommer du ihåg när Tor hängde över relingen varje gång han var på toaletten? Va? Nej. Han spanade. Han trodde att bajset åkte rakt ut i vattnet. Fan, det hade jag glömt. Det var väldigt speciellt det. Hur gammal var han då? Det kan ha varit 10 kanske. Nej, det är för syrligt. Lite lågbegåvat. Ja. Jag tröstar dig med att han är väldigt intelligent i alla andra avseenden. Jag liker det, ja. Precis. Jag tror han skulle tycka om vi flyttar ihop. Tror han ska bli glad? Tror du det? Ja. Ja, men skulle kunna tänka dig det. 4. 4? Lägenhet. Ja, absolut. Kanske det. Ali, hallå! Ja, så här sitter du och har det skönt. Semester. Hej, Piret. Hej, tant Nora. Vad än vill Henrik så är svaret nej. Ja, det var ju tråkigt. Jag hade tänkt att bjuda dig på dopet. Vilket dop? Hon börjar skolan snart. Ja, jag vet. Men det har varit mycket med huset och så hade vi inte bestämt någon namn. Hon kan ju inte heta Pyret hela livet. Vilka problem ni har. Ja, men nu ska det ju bli av i alla fall. Gisela vill ju väldigt gärna fira det magiska i att ett nytt litet liv har uppstått. Nu tror jag kanske inte att magi hade så mycket med saken att göra. Jag skulle väldigt gärna vilja att du kom. Barnen kommer ju vara där och Pyret är deras syster trots allt. Så nej, men jag vill att vi är tillsammans då allihop. Denna fina dag. Jo, förresten. Vår gamla konfirmationspräst är dopförrättare. Präst-Arne? Ja? Lever han? Ja. Kom igen. Kommer du? Ja, tja. Ryggskott. Så han har börjat smygträna. Morgon. Ja. Ni norrbaggar som är så fromma och gudfruktiga. Kaka på kaka. Vad säger du? From och gudfrukt, det betyder samma sak. Hörru du, Madick. Om du inte lugnar ner dig så är det du som jagar snattare på Nacka Forum efter lunch. Vad tänkte du på? Du ska till Knappholmen och ska ta med dig valpen. Det är 2 skelett i en jordkällare. Det låter ju som början på en dålig, rolig historia. Va? 2 skelett och en blind kamel kommer in i en jordkällare. Ja, i alla fall, några halvfulla konfirmander har hittat en jordkällare och där i gjort detta makabra fynd. Och hur länge har det ligget där? Ja, det är ingen som vet. Men det är därför som jag skickar de bästa av de bästa. Den dynamiska duon. Ole Bramserud och Rasmus på luffen. För jag vet att ni kommer sy ihop där på nolltid. Hela ön ägs och förvaltas av Svenska kyrkan. Och ja, de har haft såna här konfirmationsläger i över 50 år. Ja,
När ni ändå är där så kan ni ju passa på att reda ut vem som förser de här ungdomarna med starköl och kanellikör. På Nödö. När deras föräldrar tror att de studerar den heliga katekesen. Det är 2 män, ganska unga. Hittades halvvägs upp i trappen, som om de har försökt ta sig upp utan att lyckas. Luckan var igenbommad utifrån. Fatta vilken jävla ångest. Alltså, det kommer ju tillräckligt mycket syre för att du inte ska dö av det. Så det är vätskan då, som är det första problemet. Men det klarar man ju tag genom att dricka sin egen urin. Sen är det ju maten, det är där det spricker. Så dör den ena först. Så det är upp till den andra att avgöra om det är värt att börja tugga på kompisen eller inte. Ja. Fatta att behöva ta det beslutet. Det är inget vi kan avgöra nu. Alltså när alla mjukdelar är borta med en. Om det var någon som började tugga på någon. Hur länge? 25 år. 30. På det stora hela är det ett absolut paradis på jorden. Det är bara ljusa, soldränkta minnen. Kardemummabulle sockerkaka. Ett av de längsta och roligaste ord jag känner till. Väldigt god också. Med undantag av ett då. Ljusa minnen alltså. Det var ganska precis 30 år sedan som 3 ungdomar... 3? De smög sig iväg en natt, stal en båt, men det ville sig inte bättre än att de drunknade. Vi drunknade alla 3, eller? Det var vad man kom fram till. Man hittade aldrig kropparna. Det har knappast genomförts ett läger sedan dess som inte ackompanjerats av diverse spökhistorier kring olika lägereldar. Och det gjordes ingen brottsutredning då? Jo, men utan kroppar kom man inte vidare. Det utreddes som en olycka. Okej. Jag tog över lägret året därpå, efter Iris och Arne. De var förstås helt förstörda. En av ungdomarna var deras dotter. Jag tror de skildes strax därpå. Vänta. Alla dessa ryktena och sånt, tror du det är något håll i det? Som att Jason Voorhees skulle ha flytt från Crystal Lake och bosatt sig på Knappholmen. Jag älskar skräckfilm. Vad kan jag säga? Här är pojkarna. Johan och Petter. Båda 15 år. Och där har vi Ester, dottern. Hon var 18. Kan vi låna den här? Så oddsen for at det ikke er Johan og Petter vi har funnet, er jo bare beyond astronomiske. Ja. Dessuten så er det ingenting som tyder på at de har druknet først, og så blitt plassert der etterpå. Nej. Så er det denne dattera, da. Ester. Hva faen er hun? Ligger vel begravd et eller annet sted her unna. Får ta rutstykket hele øya. Du har ikke med deg konstabel hjem. Jeg må en tur innom Sanna med. Jaha. Og så da hente fram den gamle etterforskningen så lenge. Her er det bare å begynne på begynnelsen. Ja. Nora? Hej. Gömmer du dig?
Nej. Nej, vad håller du på med då? Eller kanske snarare... Hur gammal är du? Men skit på dig. Vänta snälla. Vi undrade om du har kvar barnens stopklänning. Kunde ju vara fint om Pyret hade den kanske. Herregud. Den har säkert malat den. Ja, men du kunde kolla i alla fall, ja, eller? ja. Tack. Så, och då står det här i den gamla utredningen att övriga konfirmander berättar att de 2 försvunna pojkarna hade skrytit om att rekvirerat ett stycke falsk legitimation och inbjudit de andra ungdomarna till en glad festkväll på närliggande Sandhamn. Hur gammal är du egentligen? Du uttrycker dig som Lars Levelestadius. Ja, jag är välutbildad. Där, lite längre ner där. Ja, kör, ja. Så. Ja, fortsätt. All right. Sen hittar man en av lägrets motorbåtar kapsejsad i farleden dagen efter försvinnandet. Och Är det rapporten? alla 3 dödförklaras en tid senare. 3? Ja, så de 2 pojkarna och Ester som var dotter till prästen och hans fru. Och sen avskrivs allting som en drunkningsincident. Vänta, ska jag se. Tandkorten bekräftar Petter Jansberg och Johan Hedqvist. Dödsorsak svårbestämd med tanke på dekomposition. Levde med stor sannolikhet när de låstes in med tanke på kropparnas placering. Kranier uppvisar betydande anomalier. Anomalier? Den ena har fått tinningen trycket in och den andra en kraftig skada i bakhodet. Och det blev inte funnet något i jordkällaren som uppenbart kunde vara orsak till skadorna. Så någon har klubbat grabbarna i huvudet och baxat in dem i källaren. Möjligen i tron om att de redan var döda. Ja, klassiska frågan. Vem? Kan det vara Jason i alla fall då? Det finns ingen annan bebyggelse på öja än det som tillhör kyrkan. Konfirmationslären var det eneste som foregick på det tidspunktet. Som med mindre en eller annen har tatt en båt och lagt til for å jakte på tenåringer som man kan drepe, og så bare forsvunnet. Så tyder alt på at den skyldige er på dette fotografiet her. Okej, men jag ser till så att alla de här konfirmanderna och ledarna kommer in på förhör, så får ni koncentrera er på det här prästparet. Numera skilda. Han är präst-Arne på Djura och hon driver en sån här kvinnojour på Rumare. Vänta lite nu. Men alltså, det här ser ut som... Ja. Vår alles käre favorittåklagare, Nora Linde. Åpenbart avfødt Johansson. Det var som fan, titta! Ja, men vad innebär det? Det eneste å se, da. Nej, men nu får du väl ändå ge dig. Kan du sluta störa mig? Klänningen är i källaren, det är bara att gå och hämta. Hej då. Är din mobil fortfarande avstängd? Ja, Okej, så du har inte pratat med polisen? nej, om vad då? De vill prata med alla som var på Knappholmen 92. Varför det? De har tydligen hittat Johan och Petter. Vad Ester då? Nej, ingen Ester. Jag får inte ihop det. Den borde ju ha... Jag vet liksom inte mer än så. Jag vet bara att vi måste ta oss till Nackapolisen och berätta allt vi minns. Du och jag och Gisela. Alla 3. Ja. Hallå? Du får ta det.
Ja. Hei, vi kommer fra politiet. Vi skulle gjerne snakka med presten. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Jag hörde det. Vi höll på att gå igenom psalmordningen. Hur kan jag stå till tjänst? Vi har funnet levningene etter Petter Jansberg og Johan Hedqvist i en jordkjeller ute på Knappholmen. Men ikke datteren din. Eller hade det kanske varit bättre om ni hade hittat henne också? En mörk jordkällare, det känns så ohyggligt, makabert. Kan vi sätta oss? Ja, varsågod. Jeg vet jo det her er lenge siden nå, men er det noe som avvek fra normalen, som du festet deg ved? Altså, det kan være hva som helst. Krangel eller noen intriger, misunnelse, altså. Alle små detaljer kan være helt avgjørende. Veckorna på Knappholmen var alltid årets höjdpunkt. Iris och Ester såg fram emot det lika mycket som jag. Ska vi försöka samla oss lite? Ja, välkomna till Knappholmen. Vad fan håller du på med, jävla idiot? Så tänker vi lite på språket. Absolut. Välkommen till Knappholmen som sagt. Och vi ska börja med att räkna upp er. Linda. Ja. Camilla. Ja. Christian. Ja. Sandra. Ja. Emma. Ja. Sara. Ja. Marcus. Ja. Erik. Ja. Simon. Ja. Och Elin. Ja. Där har vi Lilla Gisela. Här har vi Gisela. Ja, där är du. Och där borta har vi Knoll och Tott, va? Johan och Petter. Just det. Och här har vi våra 3 ledare. Det är Nora och Henrik som själva konfirmerades här. Och så har vi Ester och det är vår dotter. Ja, det här är 10:e året i rad vi har konfaläger här ute på Knappholmen. Men det är första gången vi har en teologistuderande med oss, en ungdomspastor. Josef. Hej. Ja, Josef ska inspirera och diskutera med. Det är ett led i hans fortbildning kan man säga. Fortplantning. Fortplantning är en viktig del av livet, men det är fortfarande några år kvar för er del, eller hur? Vi ska börja avrunda här nere och bära upp våra grejer och sen ska vi... Du hörde aldrig av det? Praktiska saker. Inte du heller. Jag var väl ung och dum. Och vad är du nu då? Fortfarande ung, men smart. Och det är jätteviktigt att hålla mattiderna. Pojkar och flickor har förstås separata sovstugor. Och på kvällarna kommer det bli lite olika roliga aktiviteter. Allt från brännboll till filmvisning. Sen är det släck och godnatt. Tror du på Gud? Ja, fast då ska vi inte glömma. Förlåt, vad sa Men jag undrar bara Ja, det var väl allt. om du tror på Gud. Nej. Eller, jag är naturvetare. Ja, då var det dags för gudstjänst. Äntligen! Det fanns ingenting som skvallrade om en tragedi runt hörnet. Många skratt och mycket värme. Och sen var de bara borta. Hvordan reagerte folk? Jag minns att ungdomsprästen, Josef, han tog det väldigt hårt och var alldeles uppriven. Ja, och din fru? Det finns inget rätt och fel i ett sorgarbete. Vi måste alla finna vår väg. Och i vårt fall visade det sig att vägarna bar åt olika håll. Ja, om det inte var något mer så har jag en gudstjänst att hålla. Ja, nej, men vi hører fra oss hvis det skulle dukke opp noe nytt. En sak till. Innebär det här att min dotter kan vara vid liv? Så det kan jeg dessverre ikke svare.
Men vi hör ifrån oss. Och när ska man då få tid för sin själ? För själen behöver ju ett livsrum. Och i våra liv... Ni gjorde ett förskräckligt jobb med utredningen den gången. Jag gick fremdeles på skolan och min kollega här, han var väl knappt ett glimt i ögat på farsin, så. Vet du hur det känns att förlora ett barn? Inte på den måten. Iris, jag hittade inte Johan eller Petter. De har inte sovit i sina sängar. Ja, men de har väl sovit i båthuset igen? Ester är också borta. Vad menar du borta? Hon har inte heller sovit i sin säng. Hur vet du det? För att jag skulle väcka henne. Men Ester känner till varenda skrymsle på den här ön. De kan inte vara försvunnen. Men ingen har sett till dem. Har du druckit, Josef? Va? Nej. Grupp A, ni letar på norra delen nedanför klockstapeln. Och grupp B, ni tar östra sidan längs stranden. Och grupp C, ni tar området runt sådstugorna. Okej, leta. Kom hitta henne, det är ingen fara. Jag tycker vi har gjort vad vi har kunnat. Vi har gått skallgång, vi har dragit in oss i gruppen, men vi har inte hittat någonting. Jag vet inte. Vi kommer att fortsätta leta. Ja, bra, tack. Okej, så att ingen av er har alltså sett något? Nej. Så här kommer det bli nu. Vi kommer att prata med var och en senare. Men om ni bara kan erinra er det allra minsta. Vad betyder erinra? Ja, alltså om ni kan komma ihåg någonting. Säg till oss i så fall. Men vad händer om vi inte hittar någon? Vi ska göra allt vi kan för att hitta era vänner. Var det någon som såg era kompisar igår kväll? Grisela. Ingen? Nej! Behöver hjälp! Vet du om någon som kan ha tänkt sig att skada dessa guttene? De där snorungarna, de kan skaffa sig fiender var som helst. Sannolikt inte Guds bästa barn. De ville naturligtvis inte själva vara på ön, men traditionen är fortfarande väldigt betydelsefull för många föräldrar. De skickar dit ungarna och sen fick vi ta hand om skräp. Vill du berätta om Josef? Sorgebarn. Han avslutade sina teologistudier strax efter händelsen. Problem med alkoholen. Bräcklig. Utan riktning. Att han varit varg så hade flocken stött ut honom för länge sedan. Hårda ord. Ja, jag är för gammal för att ha tid med omskrivningar.
Ja, han lär bo på någon båt någonstans i skärgården. Han livnär sig väl på småjobb. Vet inte. Du har inte spurt oss om vad vi tror om chanserna för att Ester kan vara i livet. Det vet jag att hon inte är. Ester togs ifrån mig. Och det har jag förlikat mig med för länge sedan. Är du verkligen säker? Ja. Men vi gjorde det bara en gång ju. Vill jag göra det igen? Ester. Det är på allvar här, förstår du inte det? Jag tror inte att det är någon synd, Josef. Dina föräldrar kommer döda mig. Vet du vad Stenmark? Jag har... Knappholmen 1992. Jaha. Är det suddigt? Vilket då? Dina minnen. Nej, mina minnen är kristallklara. Det var en mycket speciell sommar i mitt liv. Många starka känslor. Det var då jag för första gången träffade min man, min blivande man. Det är förresten vår konfirmationspräst som ska döpa vår dotter på lördag. Så att du förstår. Ja, vad kul. Ungdomsprästen Josef, minns du honom? Vad kan du säga om honom? Ja, vad ska jag säga om honom? Lite konstig. En kuf. Jag tror han var lite kär i mig. Det var ju för sig alla. Fast han var nog den som tog det hårdast med olyckan. Olyckan utreds nu som mord. Bara så att du inser allvaret. Ja. Stämmer ditt vittnesmål från 92 eller är det någonting du vill ändra på? Lilla gubben. Jag minns väl inte vad jag sa för 30 år sedan. Men du sa ju precis att dina minnen var... Skitsamma. Enligt din utsago här från augusti 92 så gick du och knoppade dig. Knoppade mig? Fröken gick och la sig på sitt söta öra. Söta? Du somnade tidigt. Ja, du har ju sagt knopp. Ja. Du märkte ingenting. Alltså, nej, men alltså det där, nej, det stämmer inte. Nej. Det där är inte sant. Vad var det som hände då? Allt handlade egentligen om Henrik Linde. Henrik, Ja? jag fattar ingenting.
Vad är det du inte fattar? Ja, men... När Gud skapade jorden så fanns ju ingenting. Inte en enda buske. För han hade inte vattnat. Men nu undrar jag liksom... Vad undrar du? Var fanns dinosaurierna? Känns det att vara hemifrån? Det känns bra. Jag har inget problem med det. Jag var i Frankrike förra sommaren. Biarritz. Helt själv? Nej. Men jag gick själv ganska mycket. Du har alltså inte varit hemifrån så mycket förut? Nej, kanske inte. Jag hade en pojkvän förut. Det är slut nu. Okej. Han var dålig på att kyssas. Hoppsan. Det är inte jag. Inte? Jag lovar. Tror du? Blunda. Jag visste ju redan där och då att det var han och jag. Det var ju lite synd att det skulle ta 27 år för honom att fatta det bara. Men då, 1992, då visste han inte det än. Nej, men alltså... Jag tror att han hade dåligt samvete. Han tyckte jag var för ung och så. Men vi hade ju våra stunder. Det kan man ju lugnt säga. Hedersstunder. Va? Hade ni sexuellt umgänge? Nej, men vad har det med något att göra? Nej. Det var ju inte tillåtet, han var ju en av ledarna. Och dessutom ska du veta att Nora var efter honom som ett frimärke, så han fick ju aldrig vara i fred. Stackarn. Ja. Det jag frågar efter är om du såg några personer den här specifika kvällen innan ungdomarna försvann. Ja, jo, jag såg några personer. Jaha. Var? Vem? När? Okej, så här. Jag hade stämt träff med Henrik när alla andra hade gått och lagt sig. Men han kom aldrig. Nej, men det där var ju oerhört... det var oerhört traumatiskt. Vilka var det du såg? Jag sa ju det. Jag såg Henrik och Nora som liksom... Ja, jo visst. Ja. Det här med härifrån till evigheten och så. Men jag menar de andra. Nej, men du fattar att jag var 14 år. Och jag fick mitt hjärta totalt krossat. Totalt krossat. Vilka var det du såg? Ja, men Johan och Petter. Och inga andra? Nej. Inte Ester? Absolut inte. Är du helt säker? Ja, men det är väl klart att jag är säker. Jag är lika säker som att du har en fläck på din skjorta. Ja, det var... Ja. Okej. Älskling. Oj.
Du vet att du är min. Bara min. Okej? Ja, ja för fan, absolut. Oj, vad roligt. Vad åt du till middag igår? Exakt. Vi minns ju inte ens vad vi stoppade i oss igår. Alltså hur i helvete ska vi kunna lita på någonting som någon säger om någonting som hände för 30 år sedan? Ja, pasta, vitlökschili. Ja, men paja inte min teori här nu, Birk. Den enda som har bidragit med något som tillnärmelsevis kan beskrivas som intressant här, det är ju den gode Gisela. Hon har ju uppenbarligen sett de här båda pojkarna natten i fråga. Åklagare Linde och hennes före detta man läkare Linde, de är på ingång och kan förhoppningsvis räta ut några fler frågetecken. Nora Linda. Välkommen. Han... Nej, börjar du. Nej, säg det. Nej, det var inget. Vad skulle du säga? Nej. Jag vet inte. Tja. Hej. Har ni fest, eller? Hej. Tja. Hej. Hej. Jaha, nästa man till rakning. Haha. Ja, vi kan ta er två tillsammans. Faktiskt. Ungdomsprästen Josef märker på morgonen att Johan, Petter och Ester saknas. Det finns ingen som har någon aning om vart den här trion har tagit vägen. Det går ett rykte om en stulen båt och en eventuell utflykt till Sandhamn. Men ni två låg då alltså och sov i separata stugor enligt det här gamla förhöret från 92. Det finns alltså inga vittnen. Stämmer det så här långt? Ja, absolut. Nora, är det något som du vill tillägga? Nej. Nej, men det är väl... Då skulle jag vilja avbryta dig där direkt och meddela att vi har ett vittne som placerar er två på stranden vid den här tiden och inte alls nerbäddade i era sängar. Ja, vi var på stranden. Och vi drack vin. Och vi bröt mot alla regler. Och det var så oerhört pinsamt så vi ljög ihop någon historia morgonen efter. Enormt korkat, skamligt och oförsvarligt. Ja, vad fan ska jag säga? Jag kan inte få det där ogjort. Nej. Du har ingenting att dricka, va? Du kanske har sån här BCA eller? Ska vi koncentrera oss på att försöka reda ut vad ni egentligen gjorde den här natten så löser vi din vätskebalans när vi är klara med det. Hej. Hej. Är det nattvardstjej? Nej, är du tokig? Josef har hur många som helst i vår garderob. Josef? Jag kom på honom. Han säger att han behöver förlugna nerverna, så jag fick en om mjölktyst om det. Ja. Vill du dela? Gärna för mig. Kom hit här. Smakar ganska sur. Mm. Du kanske inte är så van med såna här billiga viner. Vad menar du med det? Nej, jag menar bara... Bor på Lidingö, har sommarstuga på Sandhamn. Men det där är bara dina fördomar. Eller man kan vara född med, vad heter det, silversked i munnen. Och ändå vara en vanlig människa, som jag. Du är ju inte en vanlig människa, Nora. En uppenbarelse.
Vilka är det? Fan, borde vi typ hämta prästdagen kanske? Nej, men det är säkert lugnt. Kommer du inte ihåg när vi gick på läger? Då snodde ju vi en båt. Nej, det kommer jag inte ihåg. Det måste varit någon annan kille. Nej. Okej. Jag är väl inte direkt stolt över att vi inte sa någonting. Och sen när båten hittades. Ja, det var fruktansvärt. Hur många såg ni i båten? Vi har alltid sagt att det var 3. Det var 3. Ja, det finns ett annat vittne som säger att det var 2 personer. Vem då? Ja, din fru. Gisela? Vadå, var Gisela där? Visste du om det? Nej, det gjorde jag inte. Men Gisela var väl lite svartsjuk så det är väl inte omöjligt att hon smög på oss lite grann. Smög? Men hon smög. Hon var 14. Det var inte så att du uppmuntrade henne? Nej. Varför skulle hon annars kravla runt i buskarna då? Kravlar. Så, vänta lite nu. Enligt Gisela så hade ni en nära relation. Nära? Förlåt, vad fan har det med det här att göra? Bortsett från att det var olagligt då, tänker Ja, du? det är ju för sig preskriberat nu. Vet ni vad? Jag känner att det räcker nu. Jag har annat för mig. Eller är jag misstänkt för något? Nej, inte mer än att du har friserat ett vittnesmål från 92. Bra. Då tackar jag för mig. Men ja, om det är något annat som du kommer att tänka på så kan du höra av dig. Absolut. Så Gisela säger att hon såg 2 personer i båten. Men Henrik och Nora säger att hon såg 3. Börjar det inte bli väldigt mycket kloed över allt det här? Va? Återstår då överste Senap. Ungdomsprästen Josef. Var fan är han någonstans? Ja, vi har ingen adress där ännu. Men han har ett hyfsat register i alla fall. Innehav, fylleri, ofredande, våld mot tjänsteman och offentligt urinerande vid 3 tillfällen. Okej. Kan jag komma in? Ja, bra. Ja. Hej då. Höll du på med oss båda 2 samtidigt? Höll på. Vet du väl att Gisela var förtjust i mig? Hon var inte ens byxmyndig. Nej, det är möjligt. Men hon var ju väldigt brådmogen. Ja, men lägg av. Kan du svara på frågan? Det var en flört, det var inget mer. Fy fan. Nej, men skärp dig nu för fan. Det är 30 år sedan. Ja, men du är pappa till mina barn. Ja, precis. Jag valde dig alltså. Grattis. Men hallå! Är ni klara eller? Fräscht. Ja, det är jobbigt typ det där skägget. Ja. Kan vi räkna med dig på lördag, Nora?
Är det där? Du, jag glömde en grej. Väntar du på mig? Jag kommer strax. En sekund bara. Hej. Är allt som det ska, eller? Vad är det första Gud säger till människan efter att han har skapat henne? Oj. Ingen aning faktiskt. Han säger att vi ska ligga med varandra. Jaha. Ja, det har jag inget emot direkt. Ordagrant säger Gud, var fruktsamma fröken Eder. Han gör inte först upp massa regler mellan man och kvinna att förenas i någon helig äktenskapsritual. Så jag har inte läst Bibeln så mycket. Med andra ord, ligg med varandra. Hoppsan. Han gillar ju helt klart sex. I Korintierbreven så står det att mannen ska ge sin kvinna det han är skyldig henne och på samma sätt kvinnan sin man. Kvinnan bestämmer inte över sin kropp, det gör mannen, och på samma sätt bestämmer mannen inte över sin kropp, det gör kvinnan. Håller inte borta från varandra utan möjliga för en tid så ni kan ägna er åt bönen. Och det här står ordagrant då? Ligg med varandra om ni tycker om varandra, men glöm inte Gud. Är det inte så han säger? Alltså din pappa säger också att sex före äktenskap är... Det är att säga ja med kroppen men nej med själen, jag vet. Säger han, ja. Han var ju rätt. Och vad håller han själv på med? Vadå? Det var inget. Ja. Men är det verkligen så fel då? Att säga ja med kroppen? Alltså jag tycker att man måste ju kunna få testköra lite, eller hur? Är det okej? Kan hon ha varit gravid, menar du? Ja, det tänkte jag väl inte på då kanske. Jag tänkte väl mer att det var dåligt samvete eller dålig varmkorv. Ja. Ja. Nej, men jag tänkte hon hade kanske något ihop med någon av konfirmanderna som jag hade med Gisela sådär. Att hon skämdes. Ja. Men nej, men jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Ja, det var väl det jag hade liksom. Ja. Vänta lite, jag tänkte väl, du är en man som verkar vara i ganska fin form. I ganska fin form? Ja, jag tänker... Nej, det här är inte ganska fin form. Det här är olympisk form. Jaha, wow. Nej, jag tänkte bara, om du hade något tips för en risig rygg? Mm. Om du gör av med det här så kommer problemen med ryggen att försvinna, det lovar jag. Jaha. A strong core makes you score. Okej? Ja. Så enkelt är det. Okej, det är bra. Okej, tack. Inte ett ord. Ja, hej. Hej hjärtat. Du, vad tror du om Järlasjö? Järlasjö, vart som kör det? 4, en träff. Egen båtplats. Kan du ha något? Har du tid att komma på visning? Vad då? Jag kan komma om en kvart. Okej. Så jag må bara ut en tur och ordna något grejer. Hur svårt kan det vara att hitta en präst på dekis i skärgården med samma namn som Jesus styvfarsa? Vad skulle han nu då? Burkan. Jag gillar det skarpt, lillebror. Låt dem inte säga något annat. Sorry. Priset klarar men det är lite mer där. Hej. Hej. Välkommen. Oj. Ett prospekt. Ja, tack. Får se om du har några frågor. Yes.
Visst är det fint här? Det här är fantastiskt. Du? Mm. Okej. Som ni kan se på projektet så har den väldigt stabil energi. Likadant ett litet förslag till normalslaget sätt. Hej Nora! Hej. Stör jag? Va? Nej. Jodå. Säkert? Va? Ja. Varför ringer du? Det är därför att jag vill be om ursäkt. Ursäkt för vad då? För mitt beteende idag. Jag skäms. Det blev väldigt privat. Det är bara för mycket just nu. Det känns som att jag är den galna och Henrik är den normala. Men det är ju tvärtom, eller? Ja. Eller vad sa jag? Selvfølgelig. Jag tror inte att jag är på någon bra plats just nu. Det är som att allt jag säger och gör missförstås. Alla verkar tycka att jag börjar bli bitter och patetisk. Det är inte jag i alla fall. Nej. Det är kanske därför jag ringer dig. För att det känns som att du vet vem jag är. Ja, vi är väl bägge stora nog till att inse att livet kan vara ganska vanskligt. Det är ganska vanskligt just nu. Nora, är du lei dig eller? Skulle du kunna tänka dig att komma hit ett tag? Jo, absolut. Okej. Ja, men vi ses. Okej. Hej. Vet du att jag var en jävel på volleyboll när jag gick i skolan? Trott eller ej. Det var jag och Annette Hallenberg, vi var bäst. Så vi fick alltid välja lag. Och vi valde en i taget, alltid samma personer. Anna P som 2, Anna L som 3. Sen var det Monica, Linda, Malin och Tina för hon var 1,80. Och sen till sist så stod hon ju där. Annika, ensam, ovald, förlägen. Fast hon visste vad som skulle hända.
Hon hoppades väl att hon någon gång skulle bli vald näst sist åtminstone. Istället för sist, men så blev det ju inte. Och det är inte först nu som jag på riktigt förstår hur hon måste ha känt. Alla går hem till sitt. Alla går hem till sina sammanhang, sina hamnar, sina famnar, sina lag. Annika, hon är chef idag för ett mellanstort, väldigt framgångsrikt företag. Hon har 3 barn och en kärleksfull man och ett stort, fett hus 40 meter ovanför Skuresundet. Och helt plötsligt så sitter skon där på andra foten. Jag har ett ganska brukbart hus du också då. Och du har blivit valt flera gånger upp igenom. Jo, det har jag. Men aldrig av rätt person. Och sen så har vi den lilla detaljen att jag aldrig har valt, utan jag har bara väntat på att någon ska välja mig. Välj någon då. Ja, det är för sent. Är du säker på det? Ja, det blir jag mer och mer säker på för varje dag som går. Den där volleybollgreia. Hvis man hade valt och så angret, kunde man ändra sig då? Nej. Nej? Och hvis jag fick mamma min att skriva en slags sån attest på att jag var sinnsförvirrad i valögonblicket. Då? Alltså, Jumpa Maj var väldigt sträng. Jaha. Ja. Okej. Okej. Iris är död. Han är dräpt. En av kvinnorna hittade henne för en timme sedan. Död i 2-3 timmar. Stryp med ett grovt rep. Kraftiga motvärnsskador. Ansikte, armar, bröstkorg. Hej. Kommer från Estland? Ja, Tallinn. Jag kom hit som tonåring. Bytte tillbaka till sitt flicknamn efter skilsmässan. Iris Seppa. Är det någon som har pratat med de andra patienterna? Man kan gästerna kanske? Ja, nej, det är 2 kollegor som försöker göra det nu. Men det är lite spänt. Så. De flesta flydde ju från den typen av våld. Så men nej, hittills är det ingen har sett något. Så där.
Klockarslett? 17:30. Så det stämmer överens då med beräknad tid för... Arne, vad är det du har funnit på nu? Ja, är du med? Kan du zooma in? Ja. Vad är tiden då? Det är en halvtimme senare. Ja, hur rotar det sig till här? Det var inte sorgen efter Ester som slet isär oss. Den blev en bekväm omskrivning för att dölja en smutsig sanning. Min sexuella läggning äcklade Iris på ett sätt som är svårt att förlika sig med. Det är sannoliken en makaber ironi att hon är kapabel till det här med tanke på hennes nuvarande yrke. Jag har sökt upp henne för att prata om pojkarna som hittats och hoppet som hade väckts att Ester möjligen kunde vara i livet. Jag har alltid haft en känsla av att Iris vetat mer än hon velat erkänna. Hon tappade fattningen. För vilken gång i ordningen är omöjligt att säga. Att höja sin hand mot en kvinna är för mig det lägsta en man kan göra. Alltså har jag genom åren haft för vana att bara krypa ihop och ta emot tills hon lugnat sig. Jag hade haft en tanke på anmälan. Skammen har varit för stor. Den här gången fick jag av någon anledning nog. Jag slog tillbaka. En gång. Sen skyndade jag därifrån. Jag antar att det är därför ni är här. Hon har anmält mig. Hon är inte i stand till att anmäla någon som helst. Hon är död. Dräpt. Åh, herregud. Och du var en av de sista som såg henne i livet. Jag är misstänkt. Ja. Vad vet du om Josef? Va? Josef. Tror ni att han hörde av sig för några dagar sedan och ville prata om Iris och pojken. Innan dess har jag inte sett honom på många år. Vet du var han är? Han sa att han bodde på sin båt på Smådalarö. Okej. Vet du vad båten heter? Josef? Josef?
Har vi blivit bytt ut? Lilla alfabetet. Låt de vuxna jobba. Hittade ni Josef? Domini klastepia kaja klostri klausur. Typ du en översättare eller? Du är inte dum du. Kanske borde bli polis eller något. Ja, det där förstår du var en liten skattgömma som vi hittade hemma hos Iris. Hur går det? Har det kommit en liten bit? Ja, varsågod får vi höra. Mamma, jag ber om ursäkt att jag inte skrivit på länge. Men du ska veta att jag tänker på dig och pappa konstant. Ni är alltid med mig. Jag hoppas att allt det här en dag är över och att vi ses igen. Det gjorde fruktansvärt ont om att höra om Josefs bortgång. Men tack och lov så har moster bidragit med tröst och värme. Ja, tack, det räcker. Jag har redan hört 18 stycken. Det visar sig då att dottern Ester lever och att Iris har vetat om det här hela tiden. Och hon har dessutom tutat i henne att Josef har tagit livet av sig. Och det här är ett kloster. En av Estlands äldsta byggnader ligger strax utanför Tallinn. Ja tack, det visste vi för en halvtimme sedan. Du och Ricky Tikitavi här är bokade på ett plan till Tallinn om 150 minuter. Ingen idé att gnälla, det är bara att köta på. Ni kan ta en tupplur på planen. Ni har 2 uppgifter. 1. Lösa alla frågetecken runt pojkarnas död. Jag utgår ifrån att ni hittar den här Ester och att hon kan vara behjälplig med det. 2. Och det här är det viktigaste. En flaska Varna Tallinn. V-A-N-A. Titta noga på etiketten för det måste vara den 50-procentiga varianten. Jag gör en absolut magisk baltisk margarita på den som jag ska bjuda på. Förutsatt att ni löser punkt 1 och 2. Ja, du kan också få en. Du har ju bidragit här i allra högsta grad. Vad heter ryggskott på estniska? Hi. First one. Mark Lepik. Hi, superintendent. Please follow me. Tere. Mart Lepik. See on Aleksander Forsman ja tema kolleeg Rootsi politseist. Nad tahaksid esitada teile mõned küsimused. Muidugi. Please. Yeah. Okay. This was taken many years ago, so... Do you recognize her? No, I've not seen her. Okay. How about this man? Have you seen him? No. Please, this is very important. Would you please look again? No. I've not seen him. Okay. If there's anything else, I have some business to attend to. Yeah, no, sure, of course. Thank you. Thank you. Tänan. Nägemist. I'm sorry that it didn't work out. But at least you get to try this. It's a cognac barrel-aged imperial stout from Põhjala. Wow. Tallinn's first in the so-called new wave of microbreweries. Well, it's a good beer. It did work out, by the way. It's her, the woman in the gift shop. It's Esther. Huh. Why didn't you... See? Speak of the devil. Josef. Hi! Hi! Stay with her!
Det var inte jag som dödade Iris. Så varför sprang du då? I 30 år har jag undrat vad som egentligen hände den här natten. Men varför skulle Ester ge sig ut på sjön mitt i natten med 2 skitungar? Bara timmar innan hade hon ju berättat för mig att hon väntade bort barn. Vi hade ju verkligen försökt att leva ett kyskt förhållande. Min pappa var visserligen inte så dömande, men min mamma tyckte inte om det fysiska. Hon var varm och snäll, men slöt sig när det kom till sexualitet och fördömde. Ester ville ju att vi skulle rymma tillsammans, men jag övertygade henne om att berätta för Iris och Anna. Och då sa jag ju inte att det var Josefs, men mamma gissade ju förstås det. Blev fullkomligt galen och sa att hon skulle förskjuta både mig och den oäkting som jag var på. Varken hon eller jag kunde ju veta att det skulle min kropp sköta alldeles själv. Jag fick missfall när jag kom hit. Så för att svara på din fråga, jag sprang för att jag i 30 år har trott på polisens lögn. En slarvigt skött utredning, 3 dödförklarade ungdomar. Det är inte som att jag har något större förtroende för det. Men när pojkarna hittades så förstod jag ju att det fanns en annan sanning där ute. Vi vet att det var du som träffade Iris sist. Iris? Iris? Ester, min älskade dotter. Det går inte en dag utan att jag tänker på dig och det barn du förlorade. Se det som Guds vilja, om det känns mer trösterikt. Vad du än tror har jag bara velat skydda dig. Att skicka dig till mitt hemland kändes som det enda rätta. Meningen var aldrig att beröva dig din pappa eller den pojke du älskade. Men en lögn kräver oftast ytterligare en lögn. Till slut var allt en enda röra av osanningar. Jag förstår först nu hur mycket skada jag har ställt till med. Det är oförlåtligt. Och jag klarar inte av att leva med skulden. Det enda jag ber dig om är att inte tänka allt för ont om mig, mamma. Så ja, jag var ju tvungen att se om Ester verkligen levde. Mamma skulle inte ha klarat av att bli anklagad för mord. Den skammen skulle ha varit för stor för henne att bära. Vad var det egentligen som skedde? Vad håller ni på med? Testa bara lite. Kan du ge hit den, Petter? Det smakar. Kan du ge hit den? Ja, du får se till att det finns kvar, va? Ja, men nu vet vi konsekvenserna här. Ja, vad fan håller du på med? Är du helt jävla dum i huvudet där? Det här var dyr jävla Du vill inte jag ska skrika eller? Släpp! Min sprit! Vad fan tror du att du gör? Snälla, kan jag bara få gå, Petter? Tänker du betala för den där spriten, eller? Snälla, kan du bara... Nej, du får inte gå någonstans. Du ska vara jävligt tyst. Snälla, Tyst, sa jag. snälla, kan jag bara få gå?
Vad fan har du... Vad ska vi göra, mamma? Vilka är det? Hallå? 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 Någon? Hjälp! Mamma sa att de var döda. Att vi hade dödat dem. Varför sände hon dig hit? Hon sa att hennes liv var slut, men att jag hade chans att börja om på nytt här. Hos hennes syster. Som också kunde hjälpa mig att adoptera bort barnet. Jag längtade hem något fruktansvärt. Men så skrev mamma att pappa hade lämnat henne för någon annan. Och att Josef hade tagit livet av sig. Så då fanns det ju ingenting att återvända till. Vad händer nu? Ja, nu är det upp till en åklagare att titta på. Jag tänker att när man har hittat den man vill spendera resten av sitt liv med, då vill man att resten av ens liv ska börja med en gång. Fint sagt. Det var det är hur Harry mötte Sally. Hej! Är du redan hemma? Den här gången trodde jag kanske att... älskar dig, din dumma norrbagge. Jag älskar din rastlöshet.
Jag älskar dina bruna vackra ögon. Och jag älskar ditt temperament. Från lamm till varg på 2 hela sekunder. Jag älskar att du aldrig lär dig svenska. Att du vägrar göra karriär trots att du hade kunnat vara polischef. Jag älskar din äggröra. Ja, men någonstans har jag alltid vetat att hon skulle bli vi. Sitter en käpp i hjulet. Hej då, Alexandra. Damn dig. När blev du så här stor? Hur är det? Hur märker man om någon är otrogen? Ja, man frågar. Känns som att det vore under min värdighet. Wow, vilken självaktning du har. Undrar vem jag ärvt det av då? Jaha, inte från mig? Jo. Du kan vara stolt. Tar ingen skit. Jo, det har jag gjort. Men inte längre. Ja, men hur märker man då? Om någon är otrogen? En kompis på jobbet berättade att hennes man aldrig hade brytt sig om sin kroppsbehåring tidigare. Han såg ut som en gorilla. Och så plötsligt så började han vaxa ryggen. Och fy. Jag kallar mig inte om sånt. Ja, men då är han inte otrolig. Nej. Ja, men det håller du väl med om? Alltså, de har inte träffats på 30 år. Träffas de nu. Och ser det som att de aldrig varit ifrån varandra. Jag blir... Lille, jag tror att det är någon här som har överdoserat på romantiska komedier kanske. Okej, förlåt. Sorry. Nej. Det var dumt. Och vad ska du? Ja. Mer margarita för oss. Ja. Vad fan, för du släppte? Jag släppte. Av min vän? Ja! Nej. Jo! Pyret, Anna, Simone. Jag döper dig i Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Jag vill att vi tackar livet som ger oss så oändligt mycket. Det ger oss smärtan så att vi kan lära oss skilja lyckan och sorgen. Välkommen till världen, lilla Pyret. Jag är så glad, så. Det var väl kul? Nora. De har insett att man har truffat det man vill